bra intro. Booty click. Yes. Titta, de klippte min näsa. Ser du som Voldemort? Hell yeah. Åh, min drink. Jag kände det. Jag hade glömt bort den ens födelsedag. Varenda dag. Jag. Men kan du sluta knika med fan? Vet du vad jag har gjort? Min bästa. Killar dum i huvudet. Hej. Hej. Sant. Fullt normalt. Ja. Likea denna video. Jag har bett er skriva några jag har aldrig frågor till oss. Och sen så kommer vi hitta några egna för att det blir roligare att få ha lite variation istället för att ha samma frågor. Jag kommer på något. Men då kör vi igång videon. Ja. Vi kan börja med Saraha tror jag. Saraha. Jag har aldrig varit kär i min lärare slash vikarie. Nej. Inte vad jag minns. Nej. Jag har haft en kompis som skrev till mig hela tiden om sin lärare. Men sin nej, men lärare, alltså. Men inte personligen, nej. Jag har aldrig haft en sexdröm. Jag har. Vilka? Nej, men jättebra, jag lovar. Alltså, alla som vore kan inte veta. Okej. Okay. Den smakar fan som champagne. Jag har aldrig träffat en kalkon. Alltså jag vet inte, jag tror inte att jag har fått en kalkon i alla fall. Jag har aldrig skämt ut mig framför min crush. Probably. Varenda gång. Jag har aldrig druckit alkohol. What the hell? Thank you. Jag har aldrig haft sex. Berätta mer. Okej, okay, jag har aldrig druckit. Jag har aldrig dejtat mer än en person i taget. Nej. Nej. Jag har aldrig ångrat något extremt mycket. Okej, det är mycket jag gör. Åh, fy fan. Nej. Jag har aldrig gråtit över något totalt onödigt. Plymouth. True. Ja. Yeah. Okej, okay. Jag har aldrig pussat någon som har samma kön som jag själv. Jag vet inte. Jag tror inte jag har gjort det. Jag har aldrig haft ett förhållande. Jag är forever alone. Jag har aldrig hotat någon om livet. Jag har aldrig hotat någon om livet. Oj, oj, oj. Jag har hotat Alex. Ja, okej. Okay. Annars? Jag menar, jag sa att jag beställde en hitman som ska döda honom inom 2 veckor. Han trodde på mig. Ja, jag har aldrig tagit droger. Droger? Jag är som ett ord. Det har jag inte. Nej. Jag har aldrig haft en crush på någon som är flera år äldre än mig. Från jag antar typ 4-5. 7 upp till 40. Ja, vad nej. Jag menar, jag är kär i döda människor. Jag är attraherad av döda människor. Det är clickbait. Jag är kär i döda. Jag är attraherad av döda människor. En bok som kommer av Oliver, whatever his name is. Jag har aldrig spridit rykte om en person. Nej, alltså. Sprid. Alltså, har jag börjat den eller har jag börjat fortsätta med den? Jag tror jag. Alltså, jag har fortsatt, har jag gjort. Jag har fortsatt spridit rykte, men jag har inte. Jag dricker bara för det. Det borde ha jag gjort. Jag har aldrig haft en crush på en kompis. Nej. Beskriv kompis. Hur bästa nära kompis eller om det är typ någon man typ känner. Ja. Nej. Vi säger nej på det. Jag har aldrig varit full. Nej, för jag har inte druckit så jag kan inte bli full. Okej. Jag har aldrig varit otrogen. Nej, tyvärr inte. Nej, tyvärr. Jag har aldrig glömt bort en väns födelsedag. Am I drunk already? Men det är också som jag är. Klockan är som bara 20 så det är inte så här natt och kväll. Klockan är 8. Oj, okej. Okay. Jag har aldrig haft en crush på en väns syskon. Syskon? Nej. Jo, det har jag. Saken är den, jag har inte träffat många av mina vänners syskon. Och då är de oftast yngre än mig. Det är säkert nu 20 stycken. Jag har aldrig haft sex. Japp, yep, det är typ den mest populära. Jag har aldrig haft sex, jag har aldrig druckit alkohol. Jag har typ aldrig kört bil. Det är typ den jag brukar få. Okej.
Jag har aldrig googlat mitt egna namn. Jo, jag har det för att jag ville typ söka upp om folk kan typ hitta mitt nummer. Ja, det är för sig sant. Ja. Jag bara googlade för att se. Jag har inte gjort det. Hur många följare har jag alltså? Jag har aldrig klämt sönder något i en matbutik. Du var bäret. Nej, jag har aldrig gjort det. Jag minns var i affären och vi skulle typ köpa sådär saker till sleepover. Så det är lite mat och snacks och så. Alltså, vi kollade så Kinderägg. Kom ihåg, Kinderägg är olagliga i Amerika. Va? De är det. Visste du inte? Alltså, de har laglig vapen. Och de har olaglig Kinderägg. Jag har aldrig tappat min mobil i toan. Nope. Jag har aldrig gjort det. Jag är fan stolt ändå. Ja, det är inte allt. Okej. Jag har aldrig väntat i hallen bara för att slippa hälsa på grannen som går förbi trapphuset. Ja, alltså jag har inget trapphus direkt, men... Ups. Men alltså det är så, jag och mina grannar hälsar oftast inte. Och om jag brukar typ bara gå ut med hunden. Så de brukar typ vänta in för att jag ska typ gå. Så brukar jag vänta för att de ska inte bli rädda för hunden så. Jag har aldrig tagit nakenbilder och skickat på Snapchat. Nej. Nej. Tyvärr finns det inte. Sjungit i badet, vem har inte? Jag har aldrig ljugit i en jobbansökan eller på jobbintervju. Jag har aldrig ätit något jag har tagit upp från soporna. Jag vet, det finns folk som gör det. Men jag har aldrig men gjort jag det. Men jag har inte gjort det. Jag har aldrig skrivit ner en dröm eller mardröm. Jag har för att jag behövde skicka den till min kompis. Jag har aldrig ljugit om min ålder. Alltså, jo då har jag fan. Allt från internet till att träffa strangers. Jag har aldrig gått en omväg på stan för att slippa hälsa på en person jag inte gillar. Jag har inte. Jag brukar inte träffa folk så ofta, så där på stan. Om jag gör så är det typ, oh my god, hej! Råkade sönder något, men låtsas som ingenting och hoppas att ingen ska märka. Skål! Här är jag. Jag har aldrig väntat med att svara på en snap för att inte verka desperat. Så klok på det. Det här är så du. Jag brukar inte vänta. Om jag ser. Alltså jag brukar göra typ sådär. Se den och typ ignorera tills jag svarar senare för jag är upptagen med något. Sådär. Bara svara direkt. Alltså jag öppnar svar på en gång. När, alltså om jag orkar. När det är mina vänner. Som jag verkligen känner. De kommer inte veta. Tror att jag är desperat. Men om det är killar så väntar det 1-2 minuter. Så bara. Ups. Så om du får svaret 1-2 minuter så vet ni varför. Så, vad skulle hända? Jag har aldrig strippat. Fuck you. Vad? Har du känt mig gud? Jag trodde inte du hade gjort det. Jag bara, och så bara, oh fuck. Okej. Ingen behöver, ja just det, vi filmar det. Ingen behöver veta, oh fuck. Jag har aldrig flörtat med en kompis pojkvän / flickvän. Nej. Jag får tänka, vänta. Jag menar, saken är den. Det brukar vara så att folk säger att jag flörtar med någon, även fast jag inte tycker att jag gör det. Jag bara skriver med någon eller pratar med någon. Och de bara, flörtar du med den personen? Jag bara, nej, vad menar du? Jag bara, vad pratar du? Ja, hallå! Så de blir så där. Så ja, det kan ha hänt, fast jag inte tycker det har hänt. Jag har haft sex med någon i samma rum. Nej, hoppas jag inte. Jag har haft sex med en kändis. Oh. I wish. Jag har aldrig brutit ett löfte till mig själv. Jag har aldrig skämts för min pojkvän / flickvän. Slut! Och så, nej, men jag kan ta en sista fråga också. Jag har aldrig ljugit i den här leken. Nej. Inte just nu i alla fall. Det var alla frågor. Jag var så snabbt med precis, bara för det. Någon Jonas. Någon Jonas. Shoutout till Jonas. Nej men tack för att ni kollade på den här videon. Och så glöm inte att likea och subscribe till Emma. Yeah! Det är första gången jag sa det
någonsin och det känns jättefel. Do it for me, please. Ni kommer få se många fler videor med henne. Så syns vi. Hejdå!